Att få människor att lyssna. Att visa vad som händer i mörkret under det som syns. Att vara journalist. Ett drömyrke. Peter Bratt har suttit i fängelse för det han skrivit. Han har jagat sanningen, den skröpliga sanningen. Och gjort avbön när drevet gick. Det här är en film om två avslöjanden där de som hade makten gjorde vad de kunde för att sanningen skulle ligga oupptäckt. Du kan inte utmana makt utan att ta risker. Det går inte. Det spelar ingen roll hur rätt du har. Det spelar ingen roll hur många bevis det var. För du kan aldrig förutse hur de som har makten kommer att reagera. Och du vet inte hur de kommer att göra. Du vet inte om de kommer att välja att sända ut någon som ska dra fram någonting som i ditt privatliv för 10 år sedan som du har glömt. Eller om de kommer att komma med förfalskade dokument. Eller, du har ingen aning om vad som kommer att hända. Det finns alltid de som är villiga att springa med sladdret i sin mun. Låtsas ha speciella insikter. Göra sig märkvärdiga inför omgivningen. Vi sysslar icke med den typen av verksamhet. Vi sysslar med verksamhet. De två första anklagelserna tillbakavisar särskilda verksamheten alldeles bestämt. Man har icke gjort inbrott. Det är självklart att realpolitiker som regeringen ofta säger sig vara måste vara angelägna om att tysta ner en pinsam historia. Det är klart att om exempelvis Elsberg inte hade gjort det. Årgång 1. Det gör ni fortsatt. Här måste jag finna. Det har gått över 30 år. Då var den en folkrörelse, Folket i Bild Kulturfront. Med medlemmar som sålde den över hela landet. Hon satt med i ledningen, Kerstin Ostwald. Nej, det kan nej, inte vara årgång 3. Årgång 3. Det är löjligt att vi har en inbunden. De första årgångarna. Och jag vet inte var det står. Är det inte här då? Det är röda där. Jo, här står. Det var en tidning med granskande reportage. Och ingenting vände upp och ner på hela Sverige som de artiklar Peter Bratt och Jan Guillou skrev om särskilda verksamheten IB och en bok som Peter Bratt gav ut samma år. Mm. Den där bilden är lite klassisk. Ja. Den tog Anders till sken. Ja, ingen visste om att IB fanns. IB är riksdagen. Det fanns inte för någon. De enda som, det var en helt hemlig organisation som delar av regeringen hade satt upp med försvar, med pengar som Gunnar Sträng tog från posten övrigt i olika departement. Och det var helt i hemlighet. Så jag menar, det var ju brott mot grundlagen. Grundlagen stod då tydligt att svenska folket äger rätt att sig ensamt sig själv beskatta. Och det betyder att riksdagen måste godkänna alla anslag. De kunde inte gärna veta vad avslöjandena skulle föra med sig. Ett neutralt Sverige som i hemlighet samarbetade med USA:s underrättelsetjänst. Ett land med en oändlig kust ut mot det kalla kriget. Men de skulle snart inse att de som hade ansvaret för IB inte tänkte låta begravningen ske i stillhet. Klockan 8 kom 5 säpomän till FIB Kulturfronts redaktion i Hagaparken. Herr Jan Guillous arbetsbord. Ja, när jag kom hit så var det 6 poliser här. En i dörröppningen och en som presenterade sig och sa att de höll på att göra husundersökning. Civilklädda polismän gjorde husrannsakan hemma hos Peter Bratt på Söder i Stockholm.
Man gick också ner på gården och undersökte Peter Bratts bil. Man gick där igenom en del böcker. Det kom som en total överraskning. Och det var mycket dramatiskt och ganska chockartat för oss allihopa. Själv blev jag då ombedd att tillsammans med min fru omedelbart bege mig hem till Peter som bodde ganska nära oss. Och när min fru och jag kom dit så var det folk där från säkerhetspolisen som rotade runt i lägenheten. De var inne i barnkammaren och plockade saker i stora svarta plastsäckar. Stoppade ner barnas leksaker. De hade såna här leksaksradioapparater. Och troligen trodde de att det var någon sorts spionsändare. Så det åkte ner i säckarna och bars iväg. Det här är bildbyrån Saftra. Även här hämtar polisen material. Vad är det för material ni har hämtat? Ja, jag är naturligtvis förhindrad att ge några detaljer, men det är således sådant som vi har bedömt vara av betydelse i den här utredningen. Jag frågade, jag blev väldigt förvånad. Kommissarien på Säpo, vid det första förhöret så tog han upp under bordet hade han haft min bok liggande. Så la han upp den på bordet. Så är det du som skriver den här? Ja, så det är det. Det står ju mitt namn där. Jaha, så det är bra. Då är saken klar. Vadå klar? Ja, det är spioneri. Spioneri, så hur kan det vara spioneri? Ja, men du vet väl att ryssar kan läsa, så. Ryssar kan läsa, ja. Vad har det med saken att göra? Ja, men det är väl såklart. Det är indirekt uppsåt. Du har begått spioneri med indirekt uppsåt. Ja, så var det. Och det var det vad vi blev fällda för också. Spioneri med indirekt uppsåt. Saken var glasklar från början. Peter Bratt hade inte fyllt 30 än. Och det skulle ta över ett år innan han fanns med i familjefilmerna igen. Familjen. Och en av de närmaste vännerna, Håkan Isaksson, som dog 2002. Det var han som berättade för Peter Bratt. Det var han som drog igång hela affären. För han var anställd av IB och visste det mesta om turerna inom den hemliga underrättelsetjänsten. Ja, det här är Valla. Eller Valla Torp, som man kallar det för. Vi är strax utanför Vagnhärad i Sörmland. Och det var alltså den underrättelseskola som IB hade och bedrev. Och här var det kurser, dels för de fast anställda. Och dels var det kurser även för de som var krigsplacerade inom organisationen. Den stora hjälten i IB-affären är Håkan Isaksson. Håkan var en gammal vän till Peter Bratt. De hade gjort sin värnplikt tillsammans som tolkar. Och Håkan hade dragits in i underrättelsearbete efter värnpliktstidens slut. Och det var ju Håkan som fungerade inne i denna apparat. Och så småningom fick samvetsbetänkligheter och yppade för Peter. Vad det var frågan om varför han var så upprörd? Jag gjorde sammanställningar varje månad över aktivitet inom vänsterrörelser i Sverige. Att han pratade om det så, det var ju för att han tyckte om det här. Han var del av det. Och han tyckte det var förfärligt att han var ju som jurist. Hans uppgift var egentligen att se efter vad det var för straffsatser som de bröt mot när de gjorde olika saker. De gjorde inbrott på egyptiska ambassaden. Använde infiltratörerna. De gjorde inbrott hos privatpersoner för att skaffa sig informationer. Och de använde hemlig avlyssning, sån här buggning. I fråga om telefonavlyssning
så förekommer det icke. Särskilda verksamheten använder sig icke av telefonavlyssning. Jag åsyftar nu inte bara den telefonavlyssningen. Man ser väldigt tydligt till exempel på försvarsminister Sven Andersson hur han är van vid att gå upp på en presskonferens och bli trodd när han säger att så här är det. Det här är lögn, det där påståendet. Det här är sant och så här gör vi och så. Och så blir han inte trodd. Det kommer helt enkelt kanske ett nytt avslöjande några veckor senare. Och han förstår inte riktigt vad det är som händer. Alltså. Gränshavet mot öster med Finland halvvägs till Sovjet var ett av IB:s huvudintressen. Här gick IB:s motorbåt The Whirling Dervish på grund under försök att signalspana mot Sovjet. Det var en misslyckad aktion, men den hade ägt rum. Ändå förnekade både överbefälhavaren och försvarsministern all kännedom om operationen. Det finns felaktiga uppgifter i mängd i folket, i bild och i den bok som har kommit ut. Men det finns ju tyvärr dessutom uppgifter som är sanna och som avslöjar någonting av det hemligaste vi har i det svenska försvaret. Jag kan säga att vi har aldrig diskuterat någonting som rör sig om mord eller inbrott eller något liknande. Vi har diskuterat olika vägar. Det var ju oerhört farliga saker som försvaret hade sysslat med. Det var ju de som hade ställt till med eländet, inte vi. Det är de som har utsatt nationen försvara genom att syssla med det här spioneriet i Finland. Och du frågade, du måste ju först bekräfta att det var sant så att vi inte har berättat en massa osanningar. Och då bekräftade jag, visst, ja det är sant. Och på punkt efter punkt när frågan sa han, ja det är sant, ja det är sant. Sen går han ut ur rättssalen. Och då var jag först tillbaks till cellen. Och då när han kommer ut ur rättssalen så blir han intervjuad av Dagens Eko och andra journalister. Och då säger han att de här pojkarna, de sitter och fablar, de berättar en massa historier. Det är bara struntprat alltihopa. Och när man hör det, sittande i en cell på allmänna häktet, det är inte ägnat att ge tilltro till statsapparaten precis. Jag blev oerhört upprörd och det blev väl allihopa som satt där. Han som ledde förhandlingarna, vars namn jag nu har glömt, var oerhört likgiltig. Satt och nickade till en stund och det hela avhandlades mycket summariskt. Och man fick ett bestämt intryck av att ingen lyssnade ordentligt på vad journalisterna sa. Håkan Isaksson hade en advokat, försvarare, som var helt skandalöst dålig. Som mer eller mindre gick på den här linjen att det är ungdomligt oförstånd. Och överhuvudtaget inga principer togs upp i hans inlägg, minsann. Det var en rätt ruggig händelse, tycker jag. Och vi såg i skriften på väggen där att de kommer att bli fällda i detta makabra skådespel som det faktiskt var. Det var under den rödaste tiden allt det här hände, under åren efter 1968. Och Peter Bratt var inte ensam, inte alls. Men ytterst var det inte det handlade om. I något tillfälle under IB-affären, där det var klart att det här skulle publiceras, så kom jag ihåg att jag gick ut och borstade tänderna i badrummet och liksom fick syn på mig själv i spegeln och så tänkte jag det att herregud, har du fattat vad du ger dig in på? Och då kom jag ihåg att jag invärtes ryckte på axlarna. Att det är inte mycket jag kan göra någonting åt. Det här är ett sånt exempel där man för sin egen skull faktiskt måste tala om hur det är. För att jag skulle inte kunna se mig själv i spegeln en annan gång.
resten av livet om jag hade tigit om det där. Nej, det skulle inte gå. Jag skulle tappa all självrespekt. Tappar du självrespekten så spelar det ingen roll vad du gör. Det ligger mycket i det. Du kan ju vinna hela världen. Vad spelar det för roll om du har förlorat din själ? Det går inte. Det finns sådana lägen där man måste göra någonting. I det här fallet så trodde jag inte att jag skulle bli föremål för... Jag trodde inte att jag skulle bli mördad i alla fall. Ett års fängelse för spioneri. Det var vad de dömdes till, Peter Bratt och Jan Guillou. Och Peter Bratt vägrade att överklaga domen. Han borde ha överklagat för själva principens skull, fanns det de som tyckte. Men Peter Bratt bad aldrig om nåd. Jan Guillou har ju försatts på fri fot idag. Hans straff har reducerats, vi har honom här. Liksom hans kollega Peter Bratt som av Kriminalvårdsstyrelsen på kvällsöppets begäran har fått permission från fängelset för att kunna medverka i programmet här ikväll. Peter Bratt, du har inte överklagat din dom. Ångrar du det idag? Jag tycker att det var en oanständig, en ohedlig dom. Det är ingen tvekan om det. Men jag ansåg inte att det skulle ge något utbyte att överklaga. Därför att lagen led sig våldtas på det här viset. Och det betyder att då skulle jag bjuda Robert på 4 månader i den här isoleringscellen som Jan har fått göra. Jag hade ingen lust att göra det, bara för att få domen fastställd. Jag vill bli frikänd i högsta domstolen. För det ska inte gå att säga att detta var spioneri. Därför att ingen vettig människa menar att det här var spioneri. Och då ska man inte straffas för det heller. Och då ska man inte ge generalerna möjligheterna, inte idag, inte imorgon, inte övermorgon, men dagen därefter att sopa in oss allihopa. För det skulle de kunna göra om det här blir ett prejudikat. Peter var ju moraliskt upprörd över det han hade fått veta. Han var samtidigt oskuldsfull på ett sätt. Han betraktade det närmast som en personlig kränkning att... överhetspersoner ljög och begick oegentligheter. Och han var liksom upprörd på ett, vad ska man säga, privat sätt över detta. Jan Guillou hade en annan förmåga som det mer politiska djur han var att se det mera kallt. Och det hjälpte honom naturligtvis när det började blåsa ordentligt. Ja, nej, alltså det här är ju ett romanämne, de här två killarna, egentligen. Man kan inte tänka sig större kontraster. Det var givet att det skulle krascha. Jag såg det långt före publiceringen, att det här kommer inte att gå väl. Det gjorde det inte heller. Det blir till sist att man... Jag vägrar att tro att jag är ute förrän jag står utanför porten och har mina grejer i bilen. Fredrik! Ja, det är Peter. Va? Är du fri nu? Nu sitter du i bilen. Ja, jag kan ju börja tro på det i alla fall. Vad blir det nu när du kommer hem? Jag ska käka frukost. Så ska jag ta mig en... kall öl. Ja, sen vet jag inte vad jag ska göra. Det här hamnade jag ju i. Det var ingenting som var medvetet. Så nu tror jag att jag ska ta avslöjet IB. Det vore kul. Nej, jag tyckte inte alls det var särskilt roligt. Men jag hamnade i det och löjligt nog. Det kan man skoja med mig. Jag tänkte aldrig på det i journalistiska termer. Jag såg det aldrig som ett journalistiskt jobb. Jag såg det som ett antisimexjobb, brukar jag säga. Det är fråga om att rensa löss och ohyra i samhällskroppen. Och det var man tvungen att göra då. Och nu råkade det av någon outgrundlig anledning så hade slumpen gjort så att det föll på min lott då. Ja, då får jag väl göra så gott jag kan. Och sen får det väl gå som det går då. Och sen, ja, det hade ju kunnat gå ännu mycket värre. En regim som är lite annorlunda, det vet man inte.
Vi har ett spännande program. Först ska vi prata om IB-affären. Det är 20 år sedan journalisterna Jan Guillou och Peter Bratt avslöjade IB. En superhemlig organ. Det vet vi ju att ni har varit väldigt oeniga om det här, hur det här gick till. Men jag undrar, är ni själva medvetna om varför ni blev nästan fiende på kuppen? Men jag tycker att det är ohedligt att stoltsera med lånta fjädrar för någonting som man inte själv har gjort. Vad Jan gjorde en lysande insats som marknadsförare av materialet. Han är modig, han vågade slåss mot de stora makthavarna på ett sätt som kanske inte många andra hade gjort. Men journalistiskt sett så var det inte Kulturfronts uppgift alls. Utan det hade varit fullkomligt omöjligt utan civilkuraget hos en enskild människa. Men det har vi hört. Mm. Men varför har det kommit mer att handla om att ni har bråkat om vem som var vem här än vad saken faktiskt gällde? Därför att under förhören så angav Peter andra källor och försökte sätta fast mig för brott. Vadå för brott? Brott mot postlagstiftningen närmast. Jag hade snott IBs post i en på ett kontor i Stockholm, och det hade jag vissa medhjälpare för. Och gudskelov hade jag inte talat om för Peter vilka de var. Men gode Gud, detta var någonting som varken åklagaren eller polisen hade något som helst intresse av att ta upp. De ville inte ta upp det. De skämdes för att någonting sånt skulle överhuvudtaget kunde äga rum. Det var inte tal om det. Det var aldrig tal om någonting sånt. Jag får fråga dig till slut. Skulle du göra om det här? Skulle du avslöja IB igen om du kunde och visste att du skulle åka i fängelse för det? Ja, det är såklart. Det är såklart. Varför det? Att bli bestulen på ett år av sitt liv? Det var ett mycket nyttigt år. Man lever sunt i fängelse. Jag skrev en roman. Och skulle du också göra det? Jag ångrar inte den tiden. Det var en mycket lärorik och mycket intressant tid. Ångrar du dig? Nej. Därför jag tackar att ni kom hit. Ni har inte pratat om det här på alla dessa år. Och jag hoppas att ni fortsätter att prata här utanför. För ni har uppenbarligen en del att prata om. Nu ska vi gå till nyhetsdesken, Kristoffer. Men har det inte skett något samarbete? Ni har ändå skött renhållningsarbetet, säger du? Jag har alltid varit invecklad i det renhållningsarbetet. Nej, IB har haft sin säkerhetspolis och haft sin uppgift. Och ni har aldrig gett dem uppgifter? Det vet jag inte. Jag har aldrig varit med. Men det kan ha skett utan att du... Det skulle dröja nästan 30 år innan man utredde IB. Så länge hade ledande socialdemokrater förnekat IBs åsiktsregistrering, inbrott och olagliga avlyssningar. Detta har tidigare varit svårt för socialdemokraternas ledning att tala om. Palmes agerande är ju att han bestämmer sig väl antagligen för att ligga lågt när det här bryter ut. Det sägs att han blev rätt så chockerad när han fick höra om att det här avslöjandet var på gång. Men att han, det fanns ingen anledning då för honom att kommentera det här, utan det låg då på den ministern som var ansvarig, försvarsministern, och på militära befälhavare. Ja, alltså Palme var skicklig på att förneka. Han var skicklig på att hitta sätt att förneka, alltså hitta svagheter i det materialet som lades fram och sådär. Det är ju ett klassiskt sätt att tillbakavisa någonting, hitta svagheter i ett annars ganska så bra material. Jag tror att Palme var framförallt angelägen om att just inte de här kopplingarna skulle komma fram, som det här samarbetet mellan socialdemokratin och försvarsstaben och där han själv då hade figurerat vid olika tillfällen under 50-talet exempelvis. Men vad vore KFMLR om de inte hade sett på och hänga upp sin existens på? Alltså det inrikes har blivit utrett, men allt det här utrikes har fortfarande inte blivit utrett. Så att alla brott mot neutralitetspolitik och sånt, det har aldrig fått någon aldrig blivit granskad och utkräft någon politiskt ansvar för. Varför? Det är för att det är för känsligt. Kan man be Peter Bratt om ursäkt för att han fick sitta i fängelse och spela med? Ja, jag väntar på att jag ska få den frågan på en presskonferens och fundera på vad jag ska svara i så fall. Jag vet faktiskt inte det. Ibland så känner man det ju så att man skulle kunna tänka sig att göra det, men jag vet inte vilka komplikationer det skulle innebära.
Jag törs inte säga om han begick något brott. Och i så fall, när man läser Gios beskrivning av det, så är han ju väldigt kluven inför detta. Så det skulle ju vara någon slags förmjukelse nästan till att få den ursäkten. Jag har faktiskt, när du frågar mig nu, så ska jag säga att jag har tänkt på det några gånger, men jag har faktiskt inte, så att säga, testat frågan med våra jurister vad det skulle betyda om jag gjorde det. Peter Bratt är ju en person som jag tycker om, som jag ofta springer på, och som, det är en mjuk, intelligent person som skriver väldigt bra, som jag har stor respekt för. Så att, det har ju liksom inte med saken. Nej, det är inte alltså, men vet att jag är uppvuxen med en annan bild av Peter Bratt. 73 var jag alltså 24 år och var stenhårt aktiv i SSU. Det här var fienden med stort F. Det här var farliga personer. Och Peter Bratt var ju någonting som, när jag sen springer på honom när jag kommer in i rikspolitiken och möter honom, så hade jag aldrig föreställt mig honom. Så att, det är lite omskakande faktiskt.